heter delen, tror jag. Ja, det tror jag. Det är tagget, det är viktigt att få i början av matchen. Förutsatt att CT-sidan kommer ha övertaget. Ja, det kan ju även vara så att några känner att det vore skönt att beta av T-delen först. Ja, få upp det där sista momentumet som CT. Ja. Så tänker jag, men det är inte många som tänker så. Från vad jag har hört i mina dagar. Men det får se vad som kan hända här. Mm. Det är kniv nu då. Vem ska vi ta Hutti? Hutti förtjänar att bli späckad på denna kniven. Kommunen har ju varit taggade på kniven, har vi sett de andra gångerna. De kör ju... Hutti stäbbar en och får ingen stäbb själv. Oj. Han stäbbar två nu. Får han stäbb på en tredje kanske? Alltså, nej. Går ner där. Men kommunen. Kommunen igen. De löser detta. Ja, det är ändå Tenels, han har 100 HP. Ja, fast han möter flera som har 100 HP. Det är svårt. Det är något med kommunen och kniv alltså. Och då... Båda lagen är redo. Då kör vi. Då kör vi. Hoppas vi på att... Nu hoppas vi på att kommunen förlorar den här, så att det blir en till bana. Ja, ska vi se om det blir en sån caster's curse nu då, att det blir motsatsen till det vi säger, ja, men... Just det. Ska vi se vad det kan vara för pistolen där nu som sker från både CT och T. Ja, men en finalmapp är alltid roligast. Ja, de stackar faktiskt yard, ser ut som tre stycken. Mm. Och dock är det en innerrush de från... De kör en innerrush. Wannabe Pro. Ja. Kvisten är första. Ja, han står med flashen här, ni så nere. Oj, vilken väldigt, väldigt fin runda. Ska vi se vad de kommer här nu. Hutti kommer bak i, båda kommer bak i lobby faktiskt. Ja, ska vi se om de kan hitta på något. Ja, de får kontakt där, men ingen som dör. Och inte mycket HP förlorar de heller. Nu har T ett stort övertag här. Men hoppa ner! Där tar de varsin. Det är väldigt fin runda av T, måste jag säga. Väldigt, väldigt fint. De vänder där. Lite otur där när CT:erna stackade yarden där. Ja. Och så kommer de inte. Ja, man ser ofta att man kör yard första runda som T på Newcastle. Ja, väldigt ofta. Och speciellt när det är, jag vet inte hur mycket de här har spelat ihop och så, men när det är lite mixaktigt, då är det väldigt mycket yard. Ja. Så, men det kändes som de hade i alla fall taggat till på den pistolrundan tidigt. Ja. Ska vi se vad, Dead Fred lär gå ner i garaget här. Oh, han skadar han Wannabe. Ja, det är svårt det där med NPC med död också. Ja. Det här är ju dock en väldigt, väldigt bra bana att hålla sina vapen på en ekorunda. Det är väldigt svårt att förlora en anti-eko som man säger. Nu är det... Men vi har sett mycket den tidigare kartan. Alltså. Allt på kvist här nu. Jag tror inte han tar fyra stycken i alla fall utan armor med P50. Nej. Oj, det ser vi se. Han... Ja, en NPC var ju också. Det här är jobbigt läge måste jag säga. Jag blir imponerad om man får ner en i alla fall. Ja. Och han får ner en. Vilket ås han lägger. Se, nu har han ett vapen. Kan han spara den här Galilen så är det väldigt bra till nästa runda, eller hur? Ja, det är enormt bra till nästa runda. För då kan han nästan låsa ner rampen till exempel själv. Ja. Medan de stackar in eller något sånt. Ja, precis. Ja, det är mycket man kan göra med ett vapen. Ja. Mer än vad man tror faktiskt. Få se om man lyckas hålla kvar i vapnet på han. Så vi ser. Har vi någon som närmar sig honom? Vi har ingen som går emot honom faktiskt. Ja, detta är ju de kul. Kör save dem i T. Ja. Tinells på kaffekokan också. Han gillar den. Han gillar den verkligen. Men om jag har förstått det rätt så är just umpen ett väldigt rakt vapen. Den skjuter väldigt, väldigt där du siktar. Fast den skadar väldigt lite. Mm. Det gäller väldigt mycket tvärtom faktiskt. Är det så? Ja. Okej. Okay. Om jag är... Jag säger inte emot. Ja, men vi använder det mycket i sår så jag kommer ihåg den som det okay. Att... Rekylen är åt pipsvängen, men... De får boost upp här, detta är fint. Wannabe Pro tar ut första. Och han tar ut andra på yard. Två HS lägger de fint där. En till här dock. Dead Fred, han får ner den. Det är bra. Galilen är nere nu, så det är bara USB på sättesidan. Hutti får ner den, nej. Edu tar ner den lobby. Nu. Och de kommer inne och Sip får inte ner Det är svårt läge. Ja, absolut. Men det är, nu fick de i alla fall sina rundor som de ska ha när de vinner pistolrundan. Ja, det är Nuke också. Jag tror Mirage är lite lättare med det där med Echo och sånt. Ja, det Nuke känns är ju så himla det känns instängd sånär. Liksom. Ja, det är väldigt mycket öppna ytor på Nuken. Ja. Och det gör det så svårt att gå aggressiv liksom. Om man inte har USB aim som mig då, men... Du är ju så duktig, kompis. Då ska vi se Dead Fred med AVP på yarden. Ska vi se om han fått ens någon kontakt. Det är inte kul. De gillar att boosta upp på Cylon, ser vi i alla fall. Ja, men det är väldigt effektivt också. Man får ju sån overview över Jag tror Dead Fred faktiskt såg honom där nu. Ja,
Därför är du med på detta. Ja, därför tar ner honom. Därför tar ner honom. Och direkt roterar han från jorden. Han har låst jorden perfekt här nu. Jag tror att det kan bli mot en ramp här. Ja, det ser ut som det. Ja, det kommer bli mot ramp, känns som. Oj, tajmar med granaten där. Åh, han får HS1. Han går ner direkt. Det är lite intressant faktiskt. Tror han får backup där från... Ja, det är... De vill nog stänga in dem lite, tror jag. Ja, absolut. För nu är de ju ganska instängda här. Kaffekokarna går aggressiv här. Pytte utmanar, han får en till. Riktigt bra. Och Dilly får den också. Och så ska vi se om kaffekokan får ner något. Nej, eller? Ja, en liten skumpet. Nära på att få en till där. Ja. Men de spelade snyggt där i kommunen. De drog ner rampen, bestämde sig för att vi utmanar inte. Vi stänger in dem istället. Absolut. De visste vad de hade dem, så de kan inte göra så mycket därifrån ändå. De kan inte gå ner, de kan inte gå under CV och backa var enda alternativet. Och det hade de säkert låst också, jag såg inte riktigt det. Ja, det är svårt att backa också. Men det är en köprunda igen för terroristerna här. De kör faktiskt en innerrush här, det här kan göra ont. Jag sitter, de kommer dock in. Första. De får, Edu. Ska vi se ifall Edu. Och Fnix. Oj. En är dock nere sajt. Han är inte med på det. En nere sajt. Jag tror... Nu har vi ett one on one här. Edu 17 HP. Hytti 81. Och bomben ligger i gula om inte jag ser fel. Jag tror... Hytti har det här guldläget igen. Han har bra position. Han har mycket HP. Ja, jag tror... Detta är svårt för Edu att ta. Är du där kinne gula? Aj. Det är väldigt bra av Hytti. Ja. Hytti hade ett gott överläge där också. Ja, definitivt. Med HP:n. Men jag måste säga HE:n måste ju varit guld där. Ja, det var. När han får ut två stycken med en HE. Jag måste säga att det var också väldigt snyggt spel av Zip där. Hur han rörde sig på spotten. De hade ingen koll på att han tog vägen. Definitivt. Ska vi se vad det är en ekorunda ser det ut som för terroristerna. Ja, och så kaffekokan på Tenels också. Ja. Varför inte? The man love his coffee. Ja, nu kör de innerrush igen. Kvist går ner direkt. Det här kan bli farligt. Zip går ner också. Det är en 3-on-3 nu här. Ja, de låser ju detta. Allt på krall nu. Jag tror, nej. Detta är... Planten går ner i alla fall. Ja, det är väldigt viktigt för... Han rundar gött där. Oj, ta ner första. Nej. Ah. Men väldigt fint ändå. Ja, det var snyggt spelat av krallet tycker jag faktiskt. Han får ner planten, han vet exakt hur han ska röra sig. Ja. Nu vet inte om de märker till det, men han faktiskt väntade med att defusa där lite så han kunde springa och hämta av. Det är bra kommunikation. Ja, men det är sådana små grejer. Och en liten grej som visar att de ändå pratar mycket med varandra när de spelar. Ja, men det är så mycket mer i CS än att bara skjuta liksom. Det är mer än vad man tror. Ja. Och nu är det vapen igen på terroristerna här. Ja. Men saken är, får de 5-6 runder som terrorister måste de väl vara nöjda med det, känns det. Ja, absolut. Det ska man absolut vara. Det här. Han vet att de gillar att boosta upp Cylon, så han pikar faktiskt det. Och han gör detta så fint, måste jag säga. Han släpper dock där nu. Om han går fram där nu så är det han... Ja, det är så fint. Väldigt, väldigt bra. Ja, det är fint spelat är det. De gjorde så att de baitade på jorden först. Och sen kom han fram där uppe. Oj, en sitter mainen. Det var de inte beredda på. Stänga. 4-2 nu. Terroristerna har ett ganska fint överläge. Ja. Vi ser båda CT i lobby där. Men Hytti är kvar. Hytti är kvar och Zip är kvar. Ja, de safear. De går ner. Jag tycker det är helt rätt faktiskt. Men Zip är redan nere på rampen, tror jag. Ja. Vi kollar på honom. Sen är de beredda på detta, tror jag. Nej, det känns inte som det. Ser du ner direkt? Och nu... Ja, Hytti får den också. Ja. Det är 2-on-2. 2-on-2 och de har ungefär lika mycket HP. Sen de hittar... Hytti är långa nu. Han kan... Tenell sitter farligt där. Så bomben är inte nere än, va? Nej. Nej. De väntar fortfarande på... Jag tror de försöker få någon att gå bort sig. Ja. Men det känns inte som att seterna kommer göra det. Ja, Hytti, han är...
Ja, han går ganska säkert. De har här. Väldigt bra lås detta nu. Nu kommer planten. Nu kommer planten. Putti springer för glatta livet här nu. Han går förbi. Oh. Nej! Nej. Nu är det allt på Sipp där. Nej, jag bettar på Sipp alltså. Du tror det? Ja, jag tror det. Jag är så här. Det vore väldigt fint om man gör det. Men jag tror det är tufft. Om man går fram fönstret nu så är... Nej. Ah. Det är svårt. Han vet att den är fönster, han vet att den är Cylon. Han måste bestämma sig för någon att gå på. Och det är, de kommer ju hjälpa varandra. Ja, det är det kommunikationen är... där, det är ju guld. Precis, det är bara att kommunicera där så har du läget i stort sett. Väldigt fint läst också av, jag tror det var Fnix bakom lådan, va? Eller vem var det? Sen gick fram och tog sista där. Ja, de kör yarden igen faktiskt. Ska vi se vad Deadfred kan hitta på här. Ja, det är en... Deadfred kör själv här nu, men P250 ska vi se vad han kan hitta på. Han lägger en flash där, och om flash så kan det nog... Ja, det är en vita. Nej, det är jobbigt där. Är du på ner den? Ja, det är du på ner den. Han är där i... Det är väldigt viktigt. Mullvard, eller vad kallar man det? Ja, nu ser det ut som att jag kommer loss i den här låta, rundan. Låt. Ja. Men då får jag ändå ner två stycken. Som sagt, alla man kan få på en ekorunda är ju bra. För ja. det är pengar som ändå försvinner. Om man inte spelar Mirage då och tar hela laget. Det går ju också. Ja, varför inte? Nej, men det... Men det är väldigt, väldigt bra start för Dickiverse denna matchen måste jag säga. Mycket, mycket... Det känns som att de ger lite jävla ranamma nu. Nu ska de vända det här. Men de är taggade, det ser man att... Ja, Deli kommer få kontakt på yarden, känns som. Ja, det är väldigt... De kör väldigt passivt här. Ja. Men det måste jag säga att jag tycker om, faktiskt. De har väldigt bra koll, känns som. Oj, Wannabe Pro, han missjampade, tror jag. Han var uppe på Cylonen och failade och... Hände även det bästa. Åh, vi ser... Deli tar ner den. Och skadad är du. Nu? Ja, det är bra av det. Mycket bra. Kralop ner och Sipp där i gula. Ja. Ja, nu har CT ett ganska gott överläge här. Ja, definitivt. Frågan är om... Känns som att de försöker... Vi ser bomber rör sig mot ramp. Jag tror dock de gör... Ja, nu ska vi inte ta sist där då. Ja. Ja, det gör han. Stänger ner rundan där. Ja, det är så fint. Sipp har börjat spela väldigt bra den här mappen måste jag säga. Han är faktiskt stängt ner dem på Echo en gång och... Ja, men jag tror det är lite så här, första gamet så är det nerverna som kommer in på alla spelarna. Och sen andra gamet, då är man mer inne i spelet och... man kommer igång lite de som kanske inte kommer igång så mycket första matchen. Det känns som att terroristerna skoppar runt lite på AVP'n där. Jag vet inte om Krall kanske fick lite negativa kommentarer från kompisarna kanske och var tvungen att byta. Men det är du har i alla fall fått förtroendet att köra av i nu. Och vi ser Wannabe Pro fortfarande gå upp på Cylon där. Det här, Deadfred kommer få guldläget här nu. Han kommer få Edu out of position, tror jag. Om han går upp. Ah, Edu pikar här nu, tror jag. Jag tror han är lite rädd också. Ska han gå upp eller ska han inte gå upp? Nu ser vi prefire lite på rampen där. Ja, det är lite... Ja, det är sakta men säkert nu. Det är ju väldigt bra på den här. Nu ser vi Deadfred gå fram. Missar. Och... Han hoppar fel där igen. Han gör det. Han ligger på 15 HP nu. Deli ska vi se om han får någon. Ja, det är så snyggt. Åh, han får två. Det är så viktigt. Snipp ner Krall. Sipp går ner av Tinells. Tinells på honom. Tinells tar den. Ja, jag säger det inte som innan. Fin runda av killen ändå. Tinells. Han om någon. Han om någon. Beröm alltså, till Deli och Sipp där runda som tar ner två stycken var där, så... Det är väldigt synd att T behöver en Echo nu, för de har ändå plockat väldigt många CT varje runda. Så de har väldigt dålig ekonomi som CT. Ja, utan Deli då som sitter med lite... sitter på sina pengar. Pengar där. Ja. Vad ser du? Är det Rampers, va? Hutti. Yes. Ska vi se om våran... Ja, det är ju så fint. Få ner två stycken och backar. Ja, där kommer Sipp som backup. Där är min stanare. Det är så fint. Man märker ju att de har gått igenom detta. Ja. De vet exakt vad de ska göra vid sådana tillfällen. Du får fyra stycken.
Bra spelat av Hitti, bra spelat av Steve. Tror alla HS där också. Ja. Ja, det är kul att se. Ja, men det är också det man märker när det är ett lag att de tajmar varandra. Ja, de finns där. Verkligen. De finns alltid där för varandra och de baitar och de spelar tillsammans. Det är roligt att se. Ja. Att det inte bara är massa mix. Nej, nu är det dock ingen AVP. För de kör snabb yard här. Frågan är om... Vem är det som... Han brukar vara väldigt aggressiv yard. Oj! Vem är det? Ditt Deli? Deli är ganska aggressiv där. Han är väldigt aggressiv. Han är väldigt låst. Han har spelat bra. Han har spelat bra på yarden här. Ja, absolut. Och han är uppe i silo nu. Det här kan bli farligt. Jag vill se om Wannabe Pro kommer... Nej, det var inte han som var silent. Men han kan hoppa ner. Ja. De har fyra mot yarden. Det går på här dock. Det här kan bli farligt. Nu kommer första kontakten här. Hutti har perfekt position här nu. Ska vi se om han får ner på yarden också. De var Krall inne i mainen. Får han ner Fnix nu? Ja, det är så fint. Krall står i mainen. Ska vi se Sip vad han kan hitta på. Ja, men... Quist, han är du. Ja, de är dock nere. Och får de ner planten här nere nu, då kan vad som helst hända. Den nedre bombsajten måste vara en av de svåraste. Vi kommer bakom honom. Där, Krall ner honom. Den nedre bombsajten måste vara en av de svåraste att ta över. Ja, absolut. Det är också svår att planta på. Ja, det är ju det. Det gäller att få ner den här bomben, men... Vi ser Deli, alltså. Deli går fram och luras lite, jävlas lite och sen bara... Ja. När han har rekylen ur kontroll så går man fram och ja, kör all in. Känns som att Deli har köttat på rätt friskt här nu. Viktiga frags tar han, absolut. Väldigt, väldigt viktiga. Väldigt mycket entries har han tagit i matchen. Jag gillar hans yardspel där. Ja. Ska vi se, ser det ut som att det är inne rush här nu tror jag. Yes. Eller är det ramp? Nej, det är inne. Det är inne. Sip. Och Sip dör direkt. Men Dead Fred Quist. De löser det. Krall tar ner den, det är 3-2. Ja, det är... 3-1 menar jag. Men det är så fint. Krall går ner. Men jag måste ändå säga att om terroristerna nu får en eller två sista här, det är guld. Ja. För 8-6 eller 9-6 eller 8-7 är riktigt bra som terrorister. 8-7 är väldigt, väldigt bra som terrorister. Men jag känner att kommunen, de kommer tillbaka nu. De blir säkrare och säkrare. Ja, jag känner det också. Jag känner det också. Får se, jag är riktigt osäker. Det är en CT, va? Men allt kan hända. Har du några tips på vad tror du de kan göra? För att det känns ju som att de har blivit väldigt låsta nu det senaste här. Ja, jag tror att så att säga, delar, de har bytt. Lite det känns som att de har dubblat yarden väldigt mycket och sånt. Mm. Jag tror att det är svårt att säga för de har inte kommit in någonstans. Nej, det känns där. Det är, de håller väldigt, väldigt bra måste jag säga. Jag skulle säga nästan att... Nu ska vi se om det blir kontakt här. Är du på yarden? Nu! Nu kommer de in. Ja, där har vi den! De behöver inte dig, de löser det själva. Fast Dead Fred säger emot. Dead Fred! En on en. One on one. Oh, missar de FP-skottet. Ja, nu är det tajta kalsongerna här för... Ja, bra av Hutti att droppa, säger jag. Han har perfekt position här nu. Hur tror du? Jag måste säga att jag gillar Huttis position mer. Mm. Och nerverna med AVP'n kan krona till... Jag tror han lite vapen. Jag tror han vill ha AK'n här nu. Ja, Huttis position är väldigt, väldigt, väldigt bra. Mm. Han försöker dock. Ja, nu har han dock sprungit, men han... Ja, bomben ligger ju ganska bra. Han hör ju när han tar upp den där. Åh, tajmingen. Huttis går ut, missar! Edu får honom! Edu får honom! Det där var ju inte med på. Väldigt bra med Edu dock. Ja, det är snabbt en 1-80 där och sen är det klart. Ja. 8-6 nu. Får de 8-7 så är det extremt bra skulle jag säga. Jag tror i så fall går vi nog till en stor chans att gå till map 3. Ja. Ja, det var en viktig runda där av Edu att ta faktiskt. Ja, verkligen, verkligen. Jag snackade ju lite med kommunen där innan. Och nu är det inne, rush, vi tar det sen. Ska vi se om Edu kan börja briljera igen. Ja, Edu tar en till mig, en till mig. Åh, han dör! Det är... Ja, det är kommunen, så det är nu. Fast det är det.
8-7, det här är väldigt starkt av terroristerna måste jag säga. Ja, bra du... Dickiverse. Du frågar mig det, vad tror du T kan göra? Jag tänkte säga, ja men det är nog köra inne. För om man kollar på, ja. Jag tror de flesta runderna har varit inne de har kört. När de har liksom... Jag tycker de gjorde det väldigt, väldigt bra när de tog det lugnt. Att de inte rushade in. Utan att de tog det lite lugnt, väntade bara 10-15 sekunder och sen small de. Och då, de har varit med på det. Ja, så länge alla gör det synkat i laget ja, så blir det ju bra. Ja, och det behöver man inte tveka på. De är ju väldigt duktiga, de Dickiverse. Du sa att, ja nu börjar rundan här direkt. Mm. Ska vi se om det är något intressant som händer här. Siffran kan vara lite avkor här i början. Det är, men... är det innerrush för... Nej, det är lite lugnt här. Men det kommer nog bli smälla inne känns det. Tre i knarrrum står beredda. Sipp rör sig mot yarden. Delu täcker radiorum. Ja. Två på rampen. Är ni med på CV'n där också? Den, nej, den satte Delu och Hitti. Men är du av 58 HP? Ja, och jag måste säga krallar. Om de kör in här nu så har krall... Den... Ja. Men den vinkeln är svår också. Den är väldigt bra den positionen. Men den kan vara svår ifall de kommer inrushande där. Med ja, det är de. Ja. Det ser ut att bli en ram faktiskt. Deadfield går all in, men Tinells med one-shotet. Delu tar ner Tinells. Går ner dock. Nu kommer de ner till den här bombsajten. Han springer med bomben, de vill ha planten. Ja. De vill ha planten. De har... Krall kommer nog gå ner här nu. Få planten. Ja, Krall går ner. Oj! Två här nu. Ja då, nu är det tufft här. Men det är Delu. Vi vet att han är klatschspelaren. Oj, ska vi se om han kan... Åh, han drar axeln! Wannabe pro. Kan du ta bort inte? Det där wannabe snart alltså. Eller hur? Ja, det, då är de redan i kapp och... Vad tror du terroristerna gör? Det är en rushramp. Ja, jag tror de gör någonting nu för att få bort den här pickarna faktiskt. Att... Det är en rush eller? Det, ja, det är en... jag tror det är en yard faktiskt. Men saken är, de fick ändå ner planten. Så de kan ju köpa nästa runda nu. Ja, precis. Det är därför jag tror de vill få bort den här runda lite nu. För nu är de taggade på pengar. Bara försöka få ner en plant liksom. Få lite extra pengar. Så det blir en rush någonstans i alla fall. Ja, det känns som att det är en rushramp. Ja, det är en klassisk rushrampen. Där har vi Tenels med sin kappetokare. Ska vi se om man bjuder dem på fika nu då? Ja, känns inte riktigt som det än. Ja, nu kommer dock hela familjen och... Ja, där kommer backupen. Det är så snyggt. Han bara gömmer sig bakom lådan. Men bomben är faktiskt nere. Han snickar ner han. Och vad han får ner... Oj. Får han ner planten nu? Detta är så guld om han får ner den planten. Han får ner planten. Det är så viktigt. Ja, han bara springer ner där. Det är bra spelat av... Vad är det... Hur mycket pengar är det man får? 300 tror jag. Nej, det är mer tror jag. Är inte 300 per person? Jag tror det är 1,5 per person du får för en plant. Det är... Jag är mer efter i C som jag trodde jag var. Om det är så. Jag tror det är 1,5. Jag vågar inte säga konstatera, men jag tror det är 1,5. Vi går... Du kan ha rätt. Ska vi se vad terroristerna vill göra nu. Det ser ut som en... Det är en snabb inne, tror jag. Det är det. Ja, då. Deadfetten är första. Det är så fint. Får du TV:n? Två snygga entryfrags där. Dele kommer in, sprayar, får inte riktigt honom. Ska vi se? Han kör på här. Sipp får ner den. Han får ner Tenels och de vinner rundan. Trots att de har halvbra vapen, eller vad ska man säga? Kaffekokare mot AK är inte någonting man vill ha. Men som sagt, de är ju CT och de har övertaget, vilket... Så det är ju... Ja. Han wannabe pro ser jag väldigt ofta köpa umpen. Eller augen. Ja, de kör lite udda gör de faktiskt med vapenvalen, ja. Dickivers. Nu ser vi faktiskt terroristerna satsar lite på den här ekon måste jag ändå säga. För de har köpt P250 allihopa. Och en digel. En digel. Kan de få förstärka så är det viktigt. Yes. Nej. Men det är Tinells vi pratar om där. Man dödat honom. Om man inte heter Hutti. Vi kollar på Hutti, ska vi se om man får en till här. Nej, det är så nära ner två stycken här. Allt på kvist nu, det angår ner. Ja, men de fick ändå ner den. Jag måste säga att seterna har spelat väldigt, väldigt bra hittills. Ja. De har stängt ner inne flera gånger. De har stängt rampen nu. Får vi se om... Jag känner att Deadfred också tagit väldigt många viktiga kills. Ja, absolut, i kommunen. Men det känns som alla har steppat upp i... Nej, den blev lite galen när de kom. Nu såg jag den också. Lite missnöjd där. Men nu boostar de upp Deadfred här. Nu ska vi se om de...
Jag tror att han väntar på att han ska gå kontakt där. Och sen så kommer han poka ut här nu. Ja, det gör han. Men hittar ingen dock. Ska vi se. Men han, jag tror han får Fenix här. Det går på lite hur aggressivt Fenix vill gå. Anar han att han är där uppe eller har han hört honom hoppa ner? Nej, där? De har inte gjort det tror jag. De är det ser inte ut som det i spelställen där. Men han kommer kolla upp där nu. Under action. Där har vi det. Dead Fred. Åh, han får en till där uppe vid CV'n. Dead Fred. Då ska vi se. Edu. Ser ut som Edu utmanar. Tenell ska ner. Krall på den. Sippi nere dock. Det är 4-2 nu. Ja, nu med går. Typ med 5 HP. Krall sprayar. Ja, det kommer bakom. Allt på Edu. Jag tror inte det... han gör det. Oj. Eller? Tar han. En under CV också. Får han honom under CV nu så... Nej, Deadfred alltså. 5 HP hade Deadfred där också. Ja, han levererar rundan. Man kan ju säga att han... Han har steppat upp, har han verkligen gjort. Definitivt. Och som du sa, precis innan rundan så har du Deadfred som man inte räknar bort. Men det, han kanske inte har så många frags, men har de här viktiga fragsen som laget behöver. Ja, ja, det är det. Det är de här, han klarar de här stressade situationerna. Men jag tror just de här är så viktiga, för nu man behöver vinna tillbaka det här momentumet. Ja. För de har tappat väldigt många raka rundor nu. Ska vi se om, nu har Krall sin AP här igen. Ska vi se om han kan hitta på något på Jarden nu. Han blir utsmockad nu dock. Ja, Krall är väl en tid. Oj, nu ser vi Fnix, han är första. Ska vi se om Krall får den här. Nej, han missar igen. Ja. Ska vi se, Edu går in här nu. Ja, de verkar chilla lite i lobbyn ja, där. De vill, det känns som att de vill avsluta in i alla fall. Del är där. De haxar lite där på lobbyn. Edu går faktiskt ner till 50 HP, eller 41 till och med. Ja, bra. Viktig frag. 3 av 4 nu. Åh, hyttig! Han läser den. Det trodde jag inte. Wannabe Pro kör dock. 3-2. Ja. Ska vi se. Krall måste sätta. Det är 2-2 nu. Lite otim AWP där rundan för Krall. Ska vi se, men det är... Wannabe det är Pro. Tinells. Sip tar ner den också. Ja. Det är 2-1 nu. Tinells är i radiorum. Han kommer gå mot... Han kommer få kontakt från två han håll här. Han har inte allt för mycket tid heller. Det är svårt. Han har en kit dock. Ja, det är bra. 13 HP. Bra att sitta och gå ner och vänta, måste jag säga. Nu har de vetat vart han är. Nej, det är så fin. Ja, det är en snygg vändning av kommunen där, att de vänder där undan. Ja, det trodde jag inte. Och nu blir det ekko för CT här också. Ja, vad jag förstått det som så är Krall en ganska favorit här på Lanbit. Alltså? Eller jag har hört mycket om han, att han har varit här många år och tävlat. Och, ja, men det har han. Och kommer ofta till finalen också. Ja, så det gäller... Ett sånt lag kanske till och med som ofta är här och är i final. Ja. Så nu får vi se vad som händer här. Det stack inne nu. Allihopa går inne sajten. Jag tror det är ett smart val faktiskt. Jag tror det är väldigt bra. De har nästan alltid slutat inne ändå. Mm. Men det verkar ju funka också. Sip kommer in nu. Sip kommer få smaka här nu. Och det kommer nog inte smaka gott. Ja, Sip tar ner Edu. Eller? Hutti kommer in. Hutti blir tagen direkt. Oj. Och knar. Ja, då kommer upp CV också. Då kommer överallt här. Han nu är kvar bakom väntan där, va? Vilken svärm där nu. Ja, Fenix. Ja, men måste säga att det är väldigt, väldigt bra ekorunda av CT där. Ja, absolut. Får absolut ut 3 stycken. Det är... Mer kan man nästan inte begära. De avslutade på AT där. I slutändan. Ja, Hutti uppe. Köper lite fel här. Köp en liten kaffekokare också. Men bestämmer sig att lägga den. Så se ifall Krall känner lukten av dem. Tills man hämtar upp den kanske. Ja, Tinells kanske springer dit. Ja, Tinells var det nog inte Krall. Det var mitt fel. Ja, de gillar jag det nu i alla fall. De känner att det har funkat det senaste. Ska vi se om Krall kan hitta på något här nu. Han kör kolten här nu. Ja, han måste få ner honom eller? Ja, han får ner honom. Det är så viktig entry. Men hyttigt han är Fenix. Ja. Spelar otroligt bra nu. Ja. Verkligen stoppat upp sitt game. Ja. Och Krall tar ner första och dör av Deadfred dock. Ja, så för övrigt också spelar väldigt bra. Här nu. Jag vet inte, Tenell såg honom där. De har en liten shootout här nu. Så den här duellen är avgörande. Ah, Sip backar undan. Känner att det inte är värt det. Han, men han kan då komma bakom han. Ja, han går in nu. Sitter håller ganska lugnt nu. Ja.
bomber. De kör väldigt passivt här nu. De är inte bestämt sig för någonting än. De försöker hitta entry skulle jag tro nu. Så de kan jobba quiz, på. Tar er du? Där nere i väntan tror jag det var, va? Alltså, vi får se. Oh, de går upp dock. Sip tar wannabe pro. Det är 3-on-1 nu. Allt på Tinels. Är det någon som gör det så vet vi vem det är. Ja, det är... Hittar honom inte riktigt. Ja, ah, det är crossfirad och... Och nu är det inga pengar för CT-erna. Vad snyggt kommunen spelar 3-on-3 så... Ja, verkligen. Jag tror inte de har förlorat någon sån på ganska länge. Nej. Eller så här, många i rad. För de... Vad gillar du detta då? Att de chansköper här nu? Alltså, vi har ju sett att de vinner på chansköpningarna liksom. Ja. Att de känner kanske det själva också. De steppar upp sitt game för de blir lite så här, nu måste vi vinna den här rundan. Ja. Där, vi kollar nästa. Ja, ska vi se. Sip rör sig mot rampen här. Ja. Osäker på... Det känns inte riktigt som de vill köra på här. Utan nej. De söker Delar rör sig Jarden. Tinnels. Ja, han får ner honom. Delar utmanar lite halvt där. För Jarden. Ja, det är lite fight mellan... Wannabe Pro och Delar här. Ja, de börjar röra sig Jarden nu. Dead Fred. Går in mainen. Dödar Fnix. Krall tar ner. Krall. Fint. Men de har dock Jarden. Och de kör in nu. Nu kommer de inne. Och ska vi se... Delar får ner den under... Eller uppe CV. Snyggt av Delar där. Ja, det här är jobbigt läge. 1-1, 3-3. Sip tar ner den. Du har allt på Edu och... Ja, Edu kommer dock i väldigt bra timing. Avbryter kanten. Viktigt, viktigt. Då har de en uppe CV nu. Och en är floor. Allt på Tinels. Åh, han gör... Ett 1-on-1 där, älskar vi. Ska vi se Sip i 1-on-1? Har vi inte sett den, va? Nej, Sip har vi inte sett. Men jag tror han är faktiskt en de föredrar att ha i 1-on-1, om jag ska vara ärlig. Ja, så jag försöker ta en liten lauring här. Ja, det här. När han droppar nu så kommer han gå på, tror jag. Ja, ska vi se. Kommer Sip dra steget? Ja, men då går Tinels ner. Vilken timing. Alltså, Sip... Nu tror Tinels kanske att den är nere. Vi får se. Ja, Tinels rör sig neråt. Alltså... Sip kan inte önska något bättre. Det här är... Han har inte ens sett att den är uppe än. Han fattar vi har inte. En death kit på Tinels dock, så det är... Bomben han är uppe, inte fattat Tinels. Att den är uppe. Bomben finns inte på den sajten tyvärr. Hur mycket du än letar. Ja. Han rör sig uppåt nu. Ska vi se, nu börjar tiden ticka. Sip kör lugnt alltså. Det är... Han har... Frågan är om han... Nej, det här Han kommer köra full def. Sip anar ner honom. Alltså... Ja, det var måste lite... man säga, väldigt fint spel av Sip måste man säga. Ja, men jag måste säga att den här tajmingen där när båda var i stegarna. Eller stegarna, ja, hur man ska formulera stege i plural. Ja. Men att de tajmade så att så fort han gick ner, då kom Sip upp. Ja, man hörde ju att han gick ner. Och då gick han upp. Jag tror det var det som triggade honom till det. Ja, så kanske det var. Och nu ser vi en scout faktiskt. På Fnix här. Ja. Men det är vapen igen faktiskt. Sip går ner. Oh. Hutti går ner. Oh. Nu är det 5-on-3 här. Dead för det är detta de gillar dock. De offrar de två första. Delar tar ner den. Tinels. Dead för 13 HP. Delar 100 HP. Ja. Bomben ligger ju också. Så det är ett CT. Delar har bra position här. Måste jag ändå säga. Han kan komma upp bakom. Fast vänta nu inte sönder. Nu hör de honom. Ja. Och Wannabe Pro står och väntar på honom. Ja, de håller ju. Det är ingen som vill rusha honom heller. De känner att. De gör detta så bra måste jag säga. Inga risker här inte. Nej. Oh, Wannabe Pro nu. Oh, han kommer bli tagen bakom nu i ryggen. Så vi kan späcka Delar där kanske. Där kommer den. Och där kommer han nu. Fick ner den i alla fall. Ja. Det är jämnt nu alltså. Detta är dock en extremt viktig runda för CT att vinna. Ja, det är en extremt viktig runda för den här rundan.
är extremt, extremt viktig för båda lagen om vi kollar på pengarna där. Ja, jag säger detsamma. Att förlorar terroristen detta så tror jag en eko. Ja, och vinner terroristen denna så tror jag att det är en vunnen mapp faktiskt. En ökad chans till vunnen mapp i alla fall. Ja, absolut. Om de inte drar någon mirakelrunda sen. Så Deadford haxar lite men connectar inte riktigt med skotten. Nej. Vem vill vi se? Ja, han går in i loppet. Åh, hitti. Ja. Lite risky där av Edu att köra in. Väldigt. En sån här tight runda. Ja. Vi har 5-4 nu. Krall ensam inne. Var det men de håller fortfarande snyggt i CT alltså. Det är inga öppna ställen att sticka till på. Det är scouten på Phoenix där också. Ja, då, nu kör de dock på Tenell där på rampen. Han är helt vit också. Men ta ner den! Det är bra. Dör av Deadfred. Åh, han kommer bakom. Vilken timing på Krall. Men Sip, vänta ner på Wannabe Pro. Det är 3-2 nu. Ja. Allt kan hända. Han går upp på CB'n. Åh, Deadfred. Kör all in på Phoenix som inte anar någonting. Åh, Krall, Krall då. Första. 1-2. 1-2 går de ner nu med bomb, då är det väldigt svårt för CT att ta det där. Ja, ska vi se, han kommer få planten utan problem. Ska vi se, fast det är en som pikar dock. Ska vi se. Vad väljer han att göra nu? Och kommunen säkrar den rundan. Ja. CT kommer få pröjsa ut det de har, skulle jag gissa på att fördela vinna eller vad tror du? Ja, de kan inte spela lika denna nu. Jo, det blir förlängning då. Det är overtime då. Mm. Absolut, så pass. Men de köper. De går fullt ut. Mm. De skadorna. Det är allt eller inget. Ja. Ska vi se här. Viktig runda nu för CT att ta. Ja, de har inte råd att förlora denna. Nej. Så de rör sig mot Jarden i T här. Ja, de tar första. Delet tar första, delet tar andra. Det är... Ja. SIP fortsätter leverera. Det här är... Edu får en, men det hjälper nog inte detta, skulle jag säga. Wannabe Pro har 1-4 med kaffekokan. Och där går den ner, det är 15-12. Vi ser att ekonomin på CTs halva är... Jag skulle nog vilja se att de chansar att äkta lite. Istället för att det köpa 15, varje runda. Ja, men jag menar innan. Ja, absolut. Jag tror inte de har äckat så mycket. Nej, de har chansat väldigt mycket. Men det har fungerat bra för dem. Det har det. I alla fall för Mirage, Nuke. Ja, men Mirage har det gått väldigt bra när absolut, de har chansat lite. Och det är lite roligare att kolla på också när de mixar definitivt, lite. Definitivt. Vi har en Deagle på Tenells nu, rampen. Det ser ut som en yardsplit dock. Med en lobby, en ramp. Ja. Han går ner direkt. Ska vi se... Han... SIP tar ner den rampen, Deli tar ner den yarden. Ja, det här är ju... 4-2. Tenell som är bara en digel och Krall är dock inne i lobbyn, men de vet om detta. Ja, Krall går ner nu. Krall går ner till SIP. Allt på Tenell som är en digel. Jag brukar säga att det är han som gör det, men jag tror inte. Och Hutti Kapsi som han skriver ut gegen redan innan. Ja. Det var en... Det var en väldigt rolig match faktiskt. Ja, absolut, absolut. Det håller jag med om. Definitivt. Och sen så såg vi många som inte riktigt kom igång på första kartan där. Nej. Men som den här kartan steppar upp rejält. Vi såg Deadfred bland annat tog så många viktiga frallor. Ja, entry hela tiden tror jag. Ja, och Sip, bara kolla scoren, de säger ju det mesta. Ja, precis. Han levererar ju väldigt mycket. Och ja. Hutti tycker jag också, alltså jag tycker kommunen spelar generellt väldigt, väldigt bra. Det känns som att de har... Det här samspelet som saknas många gånger. Lite segt i början måste jag säga på nu för kommunen. De kom inte liksom igång. Det kanske var nerver, det kan vara mycket. Men så här, pistolen gör ju mycket också. Förlorar man en pistolrunda så är det ju... Ja. Då ska man förlora två till. Men de fick upp ett gött momentum som tedar också definitivt. Kommunen. Sen, jag tror de hade momentum från första matchen också. Som de tog med sig till andra sen. Absolut. De visste att de bara behöver vinna en. Och nu kommer de ha lättare i finalen också. Ja.
Så det nu är de taggade kan man säga. Ja, absolut, absolut. Men jag måste säga, bra spelat av... Jag kollade in några av spelarna. Ja. Och de har inte så många CSGO-timmar. Okej. Okay. Så de måste ändå spela väldigt bra för att inte spela så mycket CSGO. Absolut. Men jag tror att kommunen sitter på... Ja, är de en riktig klan utanför... Vilka är kommunen? Ja. De hade spelat kanske 2 månader innan LANet, tror jag. Ja, okej. Okay. Men spelar de inför LANet eller spelar de... Det kanske du inte vet. Nej, innan LANet spelar de 2 månader typ. Men de har spelat mycket innan. Okej. Okay. Hutti känner jag. Han köpte ju CSGO lite precis innan där. Så mer har de inte gjort. Ja, men det var en väldigt rolig match faktiskt. Det var mycket intressanta grejer som hände. Ja, definitivt, definitivt. Och så hade vi... Många fina lägen till Nelson, tog en 1-on-4 tror jag. Ja, och så han på kaffekokan, alltså han, han älskade det. Ja, var den att funka dock. Ja, det var intressant att se hur Dick Givers rent allmänt spelade köprunder. Det känns lite som de mer var ett mixlag än vad de var något annat. Det var absolut, det kändes som några spelare som de satt ihop som bara körde på rutin liksom. Ja, ja verkligen. Medan kommunen var lite mer så här, de visste exakt när de skulle gå fram och sånt. De hade planerat flashar och de hade planerat smokes och sånt. Man såg det. Det var väldigt strukturerat. Men kommunen hade lite mer övertag tycker jag ändå, det nuke där. Det var ingen random, det var inget random resultat. Nej, utan det var inte, absolut inte. Kommunen förtjänade att vinna den matchen. Ja, definitivt. Och sen, jag trodde ju dock faktiskt när det blev 8-7 till CT-sidan där i halvtid att de hade väldigt stor chans, men nej. Men samtidigt, det var... Många ekos som... man vann många ekos mot vapen. Ja. Det blev, man fick många runder som T, men det hjälpte inte. Nej. Som CT. Det är ändå CS liksom. Allt kan hända. Ja. Men ska vi ta en liten break nu då? Ja. Och så kommer vi till... Eller, sen är det någon annan som kastar, va? Ja, sen är det någon annan som kastar. Så får vi se om vi kommer tillbaka. Yes. Ha det gött!